skulle den här matchen spelas på årsdagen av terrorattentatet. Stade France, Frankrike har flyttat den då 2 dagar, men det kommer säkert ändå bli viss laddning kring det. Hur känner du inför det? Det är klart att den här typen av händelser är ju hemska när de inträffar, och att bli påminn om det är ju på årsdagen, som sagt, det är ju lite speciellt, och därför var väl vi positiva till att tidigare lägga matchen 2 dagar för att inte få det just på årsdagen. Den var inplanerad innan det här hemska dådet. Dessutom öppnar det ju upp då för oss möjlighet att spela en vänskapslandskamp. Så i det perspektivet så tycker jag det var bra då, rent sportsligt. Pratar vi kring den säkerhetsmässiga aspekten så har vi ju våra kanaler och människor som jobbar med det här och som har koll på grejerna, utgår jag från. Och där lämnar jag det med varm hand åt dem som har bättre ordning på de grejerna vad jag har, och också har bra kommunikation med fransmännen om detta, såklart. Vilken rädsla kan du själv känna? Jag är rätt så dålig på att vara rädd rent generellt, så jag tror inte jag funderar på det sättet, utan jag brukar vara mycket, det man kan påverka det ska man försöka ge sig på så mycket det någonsin går, därutöver inte vara rädd för så mycket. Jag gillar inte flygplan, de är jag rädda för, men annars, just så här liksom, jag kan inte påverka så mycket i det här, och då känner jag att jag får lägga det åt dem som har bättre koll och också har som jobb att jag har koll på det.